Jo. Hallå, hallå. Nej, men nu har man gjort en dag då på jobbet här. Det var roligt. Jag tänkte bara visa en grej i kylskåpet där. Kolla. Kolla den där jäveln. Där ligger du bra, bebben. Ja, då. Där får du ligga kvar. Ja. Du har några veckor till på det och rötta riktigt ordentligt. Ja, då. Ja, då. Mm. Nej, men vad fan då. Det är väl ingenting om den ligger där. Jag är jävligt bra på att lämna saker där faktiskt i kylskåpet då. Ja, nej men vad fan, den stör ju inte mig. Ja, den ligger där och ruttnar. Det är ju lite vemodigt också att slänga. Jag har ändå betalt för den. Det är ju fan en purjul för en 17 spänn eller någonting. Men, ja, nej men så att den får ligga kvar där lilla bubben. Ja, det är, så kan det vara ibland med matlådor också så om jag fryser in ett gäng, sen ställer jag en där som är lite mindre, tänker den tar jag sen. Men det blir inget sen, för jag tycker att det är för lite, så egentligen borde jag fördelat upp det på resten av matmånen kanske. Så att den står där tills den kliver ut själv. Ja, den öppnar och går och slänger sig själv. Nej, men det gör den inte, men det slutar med att jag ofta får slänga hela matlådan. För att den är ju fastklämd där i med någon jävla mögelkant och grejer. Ja, men sådana små brister kan jag ha då. Annars är jag ju fulländad. Ska vi säga så då? Det tycker jag. Hej.